personal här. Välkomna allihopa hit till andra delen av vår liberala dag här på Fores. Fores, jag heter Martin Ådahl, jag är chef på tankesmedjan Fores som jobbar med miljö, migration men också med ekonomiska reformer. Och idag har vi kanske de mest centrala frågorna som kommit upp i samband med den långa utdragna krisen vi har haft och har fortsatt, nämligen hur de här finansmarknaderna vi ska komma till ordning med dem. Och det här möter då vår liberala dag där vi försöker skapa diskussion av de liberala perspektiven på olika frågor. Och vi ställer frågan helt enkelt, liberal finansreglering är möjlig? Och för detta så har vi en fantastisk panel, en fantastisk form här när det gäller finansiering. Det är någon slags idealpanel för att diskutera de här frågorna. Jag börjar med den som har makten, Peter Norman, finansmarknadsminister, men en riktig nestor på finansmarknaderna och i finansbranschen, tidigare vd på 7:e AP-fonden. Och Riksbanken och välkommen till. Martin Andersson som är ju generaldirektör på Finansinspektionen och han håller sig naturligtvis i sin roll borta från de ideologiska resonemangen. Vi tänkte vi skulle ha den ultimata experten, generaldirektören här också. Martin leder ju också här på Riksbanken, men han har varit på Bank of England, på Norges Bank, han har varit i toppen på de olika finanssammanhangen mycket länge nu och fick ta hand om, precis som Peter mot Göran också, om finanskrisen på första paket när det hela drog igång. Cecilia Skingsley som är närmast mig här, hon är då analyschef på Swedbank. Hon har ett förflutet som journalist också, precis som jag, men hon har också ett förflutet i policymaking. Var med och fick städa upp för den förra finanskrisen som faktiskt hade i Sverige på 90-talet på finansen. Bland annat också en av dessa riktiga, hon ska hålla lite koll på marknadstjänsten här nu när vi har de som är med. Men det kanske gäller även för Per Wissén. Det är svårt att tänka sig att du har koll på marknadsfrågorna. Du är ju finansprofessor brukar vi kalla dig för. Adjungerad professor på Handelshögskolan för finansiell ekonomi, huvudsekreterare i finansmarknadskommittén, vice vd för Handelsbanken och då sist men inte minst författare till boken Finanskrisen förklarat som ni kan köpa där utanför för 100 kronor Almedalens pris. Och då tänkte jag bara börja nu efter dessa lilla introduktioner och alla som är på plats så tänkte jag kort och gott fråga, kan finansreglering eller reglering överhuvudtaget egentligen vara liberalt? Vem ska börja? Cecilia? Ja, damerna först. Okej, okay. Damen först. Ja, det tycker jag att man kan säga. Det har ju visat sig att genom lång historia, inte bara de senaste årens krisande, att inte ens finansmarknaden är en perfekt fungerande marknad. Och då har man inte att göra med en perfekt fungerande marknad, då behövs det en del ingrepp. Och då tänker jag till exempel på sådana saker som att det är en marknad som präglas av asymmetrisk information mellan olika aktörer. Att det också kännetecknas av storleksfördelar och en del systemdestabiliserande inslag. Och då behövs det en del masserande från statens sida för att det här ska fungera så bra som det. Peter? Ja, Per vill jag hoppa in där. Jag kan inte fråga om jag är före eller så. Vi visste att vi skulle få den här frågan så jag hade skäl att fundera lite på finns det, kan man ha liberala regelverk. Jag tror mitt svar var ja, vi trodde för några år sedan, innan den första, den här 2007-2009-krisen. Man pratade om regelbaserad eller principbaserad övervakning. Och i England var lite förebild, de hade mer, de sa till banken att ni ska sköta er, ni ska vara goda medborgare, ni ska vara duktiga på att driva bankverksamhet, men man hade inga sådana här tjocka luntor med regler och där man talade om hur viktigt det är precis hur man skulle göra för det. Och vi trodde att marknaderna fungerade, att de som arbetade med sånt här var ärliga och hade goda avsikter. Och många av oss är väl lite desillusionerade. Så inte minst den här sista historien från England just nu om hur man har manipulerat sådana här rikträntor som har använts i systemet för egen vinning och sånt där. Man har blivit uppe. Det är den där tron på det självreglerande goda systemet har gått sig på.
om alternativen är mer regelbaserade. Om det betyder att man är mindre liberala eller inte, då har det börjat bli lite svårt med greppen. Men alltså det, åtminstone min världsbild, har ändrats. Jag är benägen att tro att det behövs mer hårdare regler idag än vad jag hade svarat om jag hade fått en fråga. Förlåt, heter du. Tack. Om man går tillbaka lite till läroböckerna tycker jag, så finns det två argument varför man bör reglera finanssektorn och varför det är också förenligt med en liberal idétradition. Det ena är ju externaliteterna, det vill säga att det finanssektorn gör drabbar inte bara finanssektorn, utan drabbar väldigt många andra sektorer. Den reala sektorn drabbas ju otroligt starkt om man får en finanskris. Det talar både i termer av produktion, arbetslöshet och vad det nu kan vara. Så man kan inte låta finanssektorn vara för sig själv. För det är inte bara så att hade de själva haft problem, någon bank går under då, då är det inget problem. Men det förorsakar en massa andra problem. Dessutom förorsakar problem i andra länder. Så externaliteterna går väldigt långt, inte bara i Sverige utan även i andra länder. Och det är ett argument för att reglera finanssektorn. Sen är det en fördelningsfråga. Vissa har tillgång till kredit, vissa har inte tillgång till krediter. Det kan vara så att den välbeställda delen har lätt att få krediter, andra har inte lätt att få krediter. Och här kommer då politiken. Om man vill göra det lite lättare för de som inte är så välbeställda att få krediter i finanssektorn, så måste förmodligen politik till. Och det är ett mycket legitimt och, tycker jag, ett idémässigt liberalt arv att göra insatser för att även hela befolkningsgrupper ska få tillgång till finansiell sektor. Martin? Ja, nu har du ju sagt att jag inte ska vara så ideologisk, så jag får väl börja den ändan. Om man tittar på vad innebär det att vara liberal och hur ser man på det, en liberal reglering? Men går man tillbaka ett steg, så kan man säga just utifrån det som Peter har varit inne på, så är det ju så att finanssektorn inte är en sektor som alla andra. Marknadsmekanismerna fungerar inte. Vi vet att en dödsdömd bank som inte har något kapital, inte har någon likviditet, inte kan klara sig vidare någonting, de kan fortfarande sätta sig när staten förhandlar till sig skattepengar. Inte bara för att leva kvar, utan också sina ägare, så att de inte går lottlösa ur en konkurs som hade varit alternativet. För det är så sårbart systemet är. För bankerna ligger någonstans mellan samhällsekonomin, mellan den offentliga sfären och den privata sfären. Och det gör att det är en massa marknadsmekanismer som inte funkar, och då måste man väga upp det. På den andra sidan har vi ett konsumentskydd. Vi som medborgare måste använda sig av de här tjänsterna. Men det är oerhört svårt att göra det, och det gör också att det kommer in många som vill utnyttja den möjligheten, det informationsunderläget vi har. Titta på sådana här frågor som pensionssparande. Vi ska spara för vår pension och förstå hur vi ska placera pengar 30 års sikt. Jag har doktorerat finansiell ekonomi, jag har ingen aning. Om jag ska vara ärlig. Och hur ska gemene man kunna ta om det? Jo, men då är man beroende av vissa aktörer. Och de aktörerna har ett informationsöverläge. Och vi ser också att det finns väldigt många som vill missköta den här förmånen de har fått att vara aktör i finansiella sektorn. Och det gör att du måste in och reglera det, för annars får du en liberal. Då får du någon marknadsliberal vilda västern av det här, som inte alls är till gagn för samhället. Och då går man väldigt långt ifrån grundläggande demokratiska och liberala idéer. Ja, det märks ju tydligt att Martin och Peter har jobbat djupt med själva krishanteringen de senaste åren och går direkt på betydelsen av regleringar för att adressera de problemen. Jag tror det är viktigt att vidga tidshorisonten och konstatera att även i normala förhållanden, när finanssystemet ändå förväntas fungera någorlunda bra, vi inte har de här akuta kriserna av Barclays som Libor, Riotesättning och Lehman Brothers kollapser och annat, så behövs det vissa insatser just av de skälen vi har varit inne på. Många externaliteter, stora historier, asymmetriska. Det gäller liksom under alla förhållanden till barnens gränser. När vi har sagt detta, vi är uppenbarligen överens om att det måste finnas regelverk. Förmodligen var det lite underreglerat om man märkte sig före krisen, och det var en del i förklaringen till att krisen uppstod. Så tycker i alla fall jag, man kan vara lite bekymrad nu. Pendeln tenderar att svänga för långt i andra riktningen när det kommer en reaktion. Det är verkligen en stört flod av regler som kommer, som inte genereras i Sverige allmänhet, utan kan genereras i olika internationella fora där man... Det finns en tendens att övertrumpa varandra med nya regler som är väldigt, väldigt detaljerade. Och går de för långt, så kan det skapa liksom en mindre
dynamisk sektor. Många önskar nog att det var mindre dynamiskt just nu. Men det finns någon gräns för att även detta kan gå. Jag tycker man kan vara lite, åtminstone jag är bekymrad nu över att det håller på att gå lite väl långt. Jag vill ta tag lite i den tåten som Martin var inne på, det är konsumentskyddet. Därför jag har alltid tänkt så här, transparens är ju bra och det är man bara transparent och tydlig, då löser man de mesta problemen. Men jag har ändrat helt uppfattningen, inte med transparensen i sig, men min ändrade uppfattning består i att det räcker inte. Det finns gott om forskning på så kallad financial literacy, alltså finansiell räknefärdighet eller förståelse. Ett exempel på det är att om man frågar ett slumpvis antal svenskar om fem personer tar en lott och vinner på lotteriet 2 miljoner kronor, då ska de dela summan lika, så 2 miljoner delat på 5. Jag vill inte liksom förebygga det, jag säger svaret, det är 400 000 kronor, det kan jag avslöja. Men 60% av svenskarna svarar fel på den här frågan. Och då är det så att även om man är väldigt tydlig så räcker inte det ofta. Ett annat exempel är om man är 25 år och vill sätta en slant på en fond för att ta ut den när man är pensionär 40 år senare. Går man in på en vanlig bank, en vanlig aktiefond, som har 1,5% avgift. Man räknar med en tillväxt på aktiemarknaden som man haft de sista 100 åren, 6-7%. Den slant du sätter in och sen tittar 40 år senare, vad har hänt med de här pengarna? Ja, de har vuxit då förstås genom att aktiemarknaden har gått upp. Men hälften har gått till banken genom bankavgiften, eller fondavgiften. Hälften är borta. Och jag tror att även då om banken säger att vi har 1,5% avgift och gör det jättetydligt, då räcker inte det. För konsumenten begriper inte liksom effekten av detta. Men Peter, det låter inte alls speciellt liberalt. Du är väldigt paternalistisk. Ja, här är jag nog paternalist. Alltså, men i den liberala traditionen är det ändå att man ska ha informerade medborgare. Och problemet här är att konsumenterna och producenten har så enormt olika uppfattningar om saker och ting tillstånd. Och jag kan lova er, om jag förklarar för en inbiten bankperson att den här slanten, hälften är borta, då tror de inte det är sant innan jag visar på Excel-arket verkligen är så. Om paternalism, det finns en fantastiskt bra bok som heter Nudge, som jag brukar försöka göra lite reklam för. Där några amerikanska forskare argumenterar för vad man kallar paternalistic libertarianism. Alltså att många människor vill inte välja, att vi är utsatta för väldigt mycket val som det. Vi ska välja elleverantörer, teleleverantörer, fondleverantörer, försäkringsleverantörer, allt möjligt. Och många tycker det där är jättejobbigt och svåra val. Och det är väldigt ofta så att när man väljer och det finns någon sorts default-alternativ. Så där man sitter och kan kryssa för och man håller på med datorer så är det ofta så att välj något är förkryssat. Och då har folk en tendens att välja det. Och kan man tänka till när man designar valmöjligheterna i sådana här system? Just Kunde AP-fonden har liksom lite glad av detta att det finns ett default-alternativ som är gjort så att det fungerar så bra som möjligt för så många som möjligt. Så kan det vara en bra kombination av att vara liberalt och lite paternalistiskt samtidigt för dem som liksom vill ha hjälp. Martin? Ta taxinäringen, i alla fall vi som bor i Stockholm eller har varit i Stockholm. Den liberaliserades, man öppnade upp konkurrensen skulle vara bra på taxiverksamheten. Man inför jämförpriser som står i en gul ruta på taxi. Ingen har en enda chans att förstå vad fasen är det här priset, vad innebär det här, utan man väljer något av de tre stora bolagen varje gång. Och så funkar inte konkurrensen i alla fall, för det är för svårt att ta till sig. Och det är lite grann det här som ligger i det också, det är det vi ser i finanssektorn. Vi hade en drive för ungefär 10 år sedan att nu skulle vi öka konkurrensen i finanssektorn, så vi införde lättare typer av tillstånd. Det skulle vara lättare att få ta emot inlåning. Man skulle inte behöva tillstånd för att hålla på med utlåning. Ja, men då får vi massa sms-låneföretag som sätter människor i otroligt stora svårigheter framöver. Vi får massa oseriösa inlåningsföretag som spekulerar med kundernas pengar. Och vi får massa problem och sen måste vi gå in och så måste vi tappa till dem här igen. Och det är hela tiden, den här vågen går fram och tillbaka hela tiden. Men det är så otroligt svårt att se igenom den här marknaden för konsumenter. Och det gör att det finns så mycket oseriös mindre. Så därför behövs någon typ av liberal paternalism. Jag tror att var går gränsen? Var blir regleringen av meningen liberal eller marknadsorienterad vad ni vill? Och när går den över gränsen att den inte stöder marknaden utan förstör?
Om vi liksom hoppar tillbaka och tittar mer på stabilitetsfrågorna, så kan vi säga att där ligger det väldigt mycket i grunden i just det här, vem tar kostnaden om någon går omkull? Hittar vi ett system där det faktiskt är så att bankernas ägare är borta innan alla värden är helt borta? Att man tar över, staten tar över och avvecklar en bank på ett ordnade sätt. Inte att man har en förhandlingssituation. Då får man väldigt mycket, och man vet att de kreditorer, det som är intressant i de här kriserna vi har sett här, det är att en del, det är till och med så att i vissa länder som Danmark, där förlorar kunderna faktiskt pengar. Men i de flesta fall så är det faktiskt så att bankerna, de förlorar aldrig pengar genom att låna ut till en annan bank. De lånar ut pengar till företag, men lånar ut till en bank så vet man det säkra, för då kommer staten alltid gå in och garantera de pengarna. Och då finns det ett incitament att ha kapitalbuffert där, likviditetsbuffert där, ha kontroll på sina risker egentligen heller, eftersom det hela tiden är någon som löser ut problemet. Men det är väl en reglering också? Ja, den regleringen, får vi den på plats, men då kan mycket av det här andra försvinna. Idag är det jag och Peter som bestämmer hur mycket kapital en bank ska ha. Egentligen är det onödigt, för det borde bankernas långivare vara intresserade av att veta att den här banken klarar sig. Men de har inte det incitamentet. Så vill vi ha en liberalare regering, så är det där vi måste börja. Vi måste ta bort ägandet från banken när de har ställt till det för. Så vi måste se till att de som lånar ut till banken, andra banker, tar de förlusterna. Annars kan vi inte släppa på den här mer liberala budgetheter som är de som bestämmer hur mycket det ska vara. Det mest liberala är att nationalisera bankerna när de blir. Ja, det är paradoxalt. Okej, Cecilia och sen Peter. Ja, nu har den här debatten handlat väldigt mycket om regleringar under krisperioder. Jag tycker det vore intressant att också föra en diskussion om vad som är bra och dåliga regleringar under alla andra perioder, för det är ju ändå förhoppningsvis så att under de långa tidsperioderna så ska finanssystemet fungera någorlunda. Och då ställer du frågan då, bra eller dåliga regleringar? Ja, det är nästan så där att det är som en vacker man eller vacker kvinna, svårt att definiera på förhand, man känner igen det när man ser det liksom. Och det är nog samma sak med regleringar. Men jag har ett bra exempel på en reglering som har ett gott syfte, men som jag tror kommer leda ganska snett. Och det är Volcker-rule, som jag vet du har på agendan också. Och det är ju då en amerikansk regel som i korthet innebär att man ska förhindra eller försvåra för banker att ta liksom investeringar och spekulera i sin egen balansräkning. Och det kan låta då liksom sunt att banker ska bara liksom parera flödena från kunder och inte ta några egna risker. Men problemet som kan uppstå, jag tror en viktig del i en liberal finansreglering, det är att staten tillgodoser att det finns olika typer av aktörer på finansmarknaden och att man inte har en dominerande grupp som lyder under samma regelverk och samma incitament. Jag kan ge ett färskt exempel här som inträffade i Sverige för några veckor sedan där Martin var en viktig aktör. Och det är nämligen så att de svenska tjänstepensionsförvaltarna och livbolagen som förvaltar pensioner. De lyder under ett regelverk som innebär att om börsen faller och obligationsräntorna faller, då stiger nyvärdet på deras framtida löften. Och då uppstår en slags spiral när det blir lite tillspetsade marknadslägen där de måste sälja aktier och köpa mer obligationer. Och då sjunker den här diskonteringsräntan ytterligare och då måste de göra ytterligare av den här verksamheten. Och det här kan då inträffa under vissa tillspetsade perioder av regulatoriska skäl. Och till slut så drog Martin ur kontakten ur det här skyddssystemet. För det är ju ett skyddssystem kan man säga, att livbolagen ska bete sig på det här sättet och skydda de omhuldade kunderna. Och sa för ett par veckor sedan att nej, men ni behöver inte delvis kontinuerligt med viss datum som gäller här nu ett år framöver i alla fall. Resultatet av den här urdragningen som Martin gjorde, som var väldigt förtjänstfull ska jag tillägga, det var att vi fick de största ränteuppgångarna i Sverige under en enskild handelsdag på många, många, många år. En liten sidokommentar till det är ju att hade det hänt på aktiemarknaden hade det varit stor skandal och utskottsförhör och annat. Men sånt händer inte på räntemarknaden under den anledningen. Poängen med det här, folk rule, plocka bort en typ av aktör i marknaden som kan liksom arbeta mer opportunist. Hedgefonder är ett annat exempel på aktörer som man också behöver i marknaden, så att det inte är en allt för stor grupp lyder med samma regelverk och tvingas röra sig åt samma håll. Det är destabiliserande. Så det kan bli flockmentalitet bara för att man väl vill. Ja, Peter har bett upp här. Man vidgar lite regleringen. Det är ju så att det var som hände 2008, den stora bankkrisen. Det var ju inte så att det var banksystemet i Sverige som egentligen var under problemet. Det var ju bankens expansion framförallt i Baltikum som var stort problem.
Ett problem här, varför den här, tror jag, inte löstes upp på tidigare plan, det var att det var dålig kommunikation mellan Martins, det var inte Martin på inspektionen, utan Martins företrädare och hans kollegor i Baltikum. Alltså att Baltikums finansinspektioner talade inte med varandra speciellt bra och inte med Sverige speciellt bra. Hade man gjort det hade man nog kunnat lösa upp det här tidigare än vad man gjorde. Nu har vi ett arbete pågår i EU där man är väldigt delaktig, där man ökar förståelsen, ökar dialogen mellan olika länders tillsynsmyndigheter i och med att det här är gränslösa händelser. Och här tror jag att vi har hittat någon tråd som gör att den här krisen som vi såg 2008 inte får samma dramatiska förlopp nästa gång. Så håller jag helt med Cecilia med folk och ro. Det finns ju en tendens i politiken och även förstås i finanssektorn att man hittar på fluffiga visioner istället för att ta de reella problemen. Och den här folkeron har inte räddat Lehman Brothers som var den största högsta smällen på de sista 20 åren eller så. Så att man ska inte tro att man hittar den här Columbia-ägg, för det finns ganska sällan. Har det funnits någon finansregler som har kunnat rädda Lehman Brothers? Ja, man har inte behövt låta det gå konkurs. Per och sen Martin. Martin frågade om liksom var gränsen för när någonting inte längre regelverket inte är liberalt och så. Alltså, den yttersta formen av liberalism är inte att säga till någon att du vill spara pengar för din pension. Och här har du 20 000 fonder. Välj. Och det är beslutsunderlag. Alltså, utmaningen vi står inför, som flera av oss jobbar ganska mycket med, är A, att förbättra kvaliteten på beslutsunderlaget. Så att folk liksom på ett vettigt och strukturerat sätt kan ta ställning till vad det är de vill ha. Och sen kanske också parallellt liksom höja kompetensnivån. Där räknar problemet som Peter nämnde till exempel. Och det här är jätteviktiga frågor. Men när systemet fungerar och är i någon bemärkelse liberalt regelverk och så, det är när folk kan fatta rätt beslut. Beslut som gynnar dem själva. Beslut som inte är manipulerade av säljaren eller någon annan. Och som leder till det kunden vill ha. Och de som inte orkar eller vill välja ska ha någon sorts alternativ som fungerar. Och man kan säga att det finns någon grad av paternalism i detta. Den kan missbrukas av ett samhälle som vill missbruka den. Men tricket är att hitta den här balansen. Och jag tror inte vi är framme där. Alla håller vi på och brottas med detta på olika sätt. Hitta ett regelverk som fungerar. Och det var lite för frisläppt före krisen här i en del andra fungerande länder. Ja, Martin och Cecilia. Som Cecilia som snällt här förut, så inte jag måste gå lite patack här så vi inte blir för snälla på varandra. inte så, utan det är väl så att... Det var otrevlig nästan. Det jag skulle säga var att det här handlar inte, det som jag försökte, det är inte bara att vi tittar på krisen just nu och struntar hur det ser ut alla de andra tiderna, utan det är ju först om man har en ordentlig krismekanism och man lägger incitamenten på rätt sida, det är då marknadskrafterna kan börja fungera på rätt sätt. Tittar vi, jag har suttit i senaste dryga 10 åren i olika diskussioner i Basel när vi har diskuterat hur skulle Basel 2 som har varit gällande regelverket för banker se ut. Och det som är slående har varit att bankerna hela tiden har lobbat för att ha så lite kapital som möjligt. Och sen när vi då någonstans har sagt att 8 verkar vara en bra nivå, då handlar det om hur kan vi ha så dålig kvalitet på kapital som möjligt. Hur mycket skulder kan vi kalla kapital för att det inte ska kosta så mycket pengar? Och på något sätt är det där som hela roten i varför vi gång efter annan hamnar i kriser. Det är för att man har ett incitament rätt. Det är inte i ägarnas intresse, det är inte bankens intresse att se till att man överlever en lågkonjunktur. För att det finns alltid pappa staten som tar hand om det i så fall. Och det där, får vi det rätt, ja men då får vi saker faller rätt. Man har ett incitament att ha buffert där. Ser vi vad som händer i Europa idag där väldigt många banker har väldigt stora problem. Det beror inte på att de hade investerat i massa amerikanska bostadsobligationer. Det beror på att de inte klarar en saftig lågkonjunktur i Europa. För man har inte de buffertan i systemet. För det finns inte det självändamålet. Och det är där jag tror att man måste börja. Sätter man det på plats så trillar många andra saker ut av sig själv i det systemet. Så det är för att vi måste börja i krislösningen för att kunna få robusthet i det som händer innan. För annars tänker vi fel. Lehman säger det. Där, om vi får lite tekniska kan man säga att det som hände väldigt mycket innan krisen var framförallt att det skapades mer och mer utvecklade så kallade repomarknader. Man bytte värdepapper mot lån. Och då sa vi från reglerarhåll, var inte tillräckligt smarta, så vi sa att det här är bra för det är säkra lån och det är till satspapper på andra sidan och det innebär att det finns ingen risk i det här.
Men vad gjorde man då? Man använde repomarknaden för att finansiera sig kortare och kortare och kortare och kortare och kortare. Lehman Brothers hade nästan 75% av sin finansiering över natten. 25% av hela det globala banksystemet finansierades över natten pengar, trots att man lånade ut till långsiktiga investeringar. Den typen av risker. Så fort man hittar något sånt här som vi från reglerar tycker, oj det här verkar vara bra, kör på med det här. Sitter inte incitament där, ja men då tar man för mycket risk sen, för man utnyttjar allt de här fördelarna. Alltså det finns lite två spår här. Ena spåret är att folk inte riktigt alltid vet sitt eget bästa för de inte har tillräcklig information. Det andra spåret är att bankerna är lite väl, tittar på pappa staten, mamma staten lite hela tiden. Men hur är det med bankerna? Vet de sitt eget bästa? För du är lite inne på att de skulle veta sitt eget bästa, eller ni några är inne om de bara fick stå för sitt eget. Om du är vinstmaximerare och du vet att du har uppsidan men du har inte nedsidan, ja men då är det helt rationellt att ta mycket risk. Men Peter var lite inne på att det var externaliteter och att de faktiskt ibland inte brydde sig om vilka effekter de hade för alla andra och sånt där, nej. Det är lite tvåligt tror jag. Ja men så är det väl också att man behöver inte, du behöver inte kanske som bank fundera på vad händer med Gotlands näringsliv om vi har problem som bank här. Det är kanske inte det man sätter när man tittar på, ska vi gå in i det här affärsområdet, ska vi öka i Baltikum nu, innebär det att vi måste ditcha Gotland om det går dåligt. Jag tror att man tänker på den typen av aspekter överhuvudtaget. Så visst, den externaliteten finns där. Cecilia, sen Peter. Ja, men jag tycker det är ju lite larvigt det här att tro att banker liksom kör ut oss någon slags suicide mission, att man bara kör i en riktning och så tänker man inte på att det kanske kan gå skogen. Problemet när det går skogen är att det gör det så otroligt fort. Det kan gå på ett par månader, eller i fallet med Lehman då som hade 75% belån, eller finansiering över natten, att incitamenten är inte de riktiga. Men det är klart att alla strävar efter att överleva, det är liksom, det ligger i marknadsekonomin som mänsklighetens innersta väsen. Peter sa en väldigt viktig sak för några minuter sedan, jag vet inte om ni noterade det, och det var det här om Baltikum-exponeringen. Han sa att inspektionerna och tillsynsmyndigheterna innan 2008 talade inte med varandra. Och det är ju ganska hårresande om man drar ut det i sitt yttersta perspektiv. För att vi har i Sverige haft faktiskt gränsöverskridande banking åtminstone slutet av 90-talet när Lundbanken började expandera över landgränserna och sen kom SEB och Swedbank. Alltså man ska komma ihåg det, vi kommer från en period när inte bara marknadsaktörer och banker som jag själv och journalister också, utan framför allt regelmakare och politiker och tillsynsmyndigheter var väldigt naiva när det gäller finanssystemet. Jag roade mig med att läsa de här stabilitetsrapporterna som Martin Anderssons avdelning gjorde under de här åren. Federal Reserve och Bank of International Settlement. Det fanns en väldigt hög tilltro till finansiella systemet också på regelmakarsidan. Så att det är ju så, har du ett vitalt finanssystem, det ger tillväxt, det gör att nya befolkningsgrupper får tillgång till kreditexpansion. Alla har ett intresse av att hålla liksom, dansen igång. Och det är väldigt, väldigt få som vågar ställa sig upp och ha några synpunkter. Och för alla de få som finns så dyker det alltid upp liksom, fem gånger så många som säger att det är nya tider nu, det är globalisering, IT-boom, nya teknologier som kommer att liksom rösta ner dem här. Så att problemet är att här sitter både staten och kapital väldigt mycket i samma båt och har ett intresse av att hålla igång det. Peter? Jag tycker vi har två intressanta exempel i Sverige från de sista åren. Det ena är Carnegie-kraschen 2008, som jag själv fick glädjen, eller vad det var, att vara ordförande i att ta över och rensa upp den här banken. Men det som hände där, det var ju att i skuggan av Lehman-kraschen så gick Carnegie på näsan. Och då bestämde sig myndigheterna för att det här var systemviktig bank. Och det berodde inte på att Carnegie var stor, utan det berodde på att det var sådana tider då, extrema vindar på finansmarknaden. Och notan av den här historien, det var att aktieägarna i Carnegie fick se sina aktier gå ner till noll och skattebetalarna tjänade lite pengar när vi kunde ställa tillbaka banken till privata sektorn. Det här är precis som det ska vara. Så missköter man ett bolag så till en milda grad, då ska ens egna aktier gå ner till noll. Alldeles utmärkt. Oavsett om det är finansföretag eller andra företag. Klock egentligen. Sen gick HQ på näsan några år senare. Då fattade myndigheterna beslutet att det var inte en systemviktig bank. Den kunde få gå i konkurs. Nu var det inte så, för den sista sekunden som var räddad av en annan aktör. Men här är två exempel ändå där staten har gått in i Sverige då och visat att det går att göra andra saker än att stötta banken med skattebetalarnas pengar. Och kruxet är, jag hoppas verkligen att de här, minnet av de här två händelserna är långt i aktörerna på finansmarknaden. Kruxet är ju att hitta ett system. Det är väldigt svårt naturligtvis att en av våra fyra stora banker skulle kunna lägga ner
Men kruxet är att ge aktieägarna den känslan av att sköter inte jag min bank, då förlorar jag mina pengar. Det är ett sådant incitament från ägarhåll ska kunna se ut. Och här tror jag att Sverige har lyckats mycket, mycket, mycket bättre än många andra länder i Europa gjort, som har öst in skattebetalarnas pengar i bankerna med deras affärer. Vad heter det? Ni har ju touchat vid det flera gånger, men är det inte risk att allt för tuffa regleringar, inte den typen som Peter just nämnde, men att allt för tuffa regleringar leder just till att finansbranschen hittar nya vägar kring? Stora delar av den här boken handlar ju om shadow banking system, som ju faktiskt inte alls låg under den här finurliga reglerna. Är det inte risk att den här regleringsvågen liksom leder till att man kommer nya shadow system vid sidan av? Ja. Ja, det finns två problem med regler. Det ena är att folk slutar tänka och använda huvudet själva, utan bara jag har gjort det reglerna. Jag har gjort det som står i regelboken och så behöver jag liksom inte tänka längre själv. Och det andra är just det att man gamar, brukar man alltid säga. Jag vet inte om det är något bra stor. Alltså att man spelar på utnyttjar regelverken. Alltså i bokstaven uppfyller dem. Men i andan kringgår. Hittar på sätt och kring och meningen, idén med regelverket. Och skapar nya problem som just shadow banking system. Och det där är en svårighet med regler. Alltså, man får det, man skapar incitament för fingerfärdiga investmentbanker och andra. Att hitta konstruktioner som på papper som är juridiskt hållbara. Ingen bryter mot några regler. Men man bryter mot andan i dem och skapar nya problem. Och när man bygger upp så jättemycket nya regler samtidigt som tempot i och volymen så är det svårt att genomskåda. Jag tror inte någon riktigt hinner att genomskåda hur stora Economist gjorde en hög som faktiskt representerade stort sett högen av Dodd-Franks 848 sidor som de hade på någon bild som är den nya finan. Kan någon människa förstå en sån lag utav just de som vill fuska? Finns det någon risk att de här nya regelmanin leder till nya finurliga? Ja, men det gör det väl. Nej, men det gör det väl alltid, och jag tror inte finansbranschen är unik i så mått att det är liksom alla aktörer i marknaden mer eller mindre försöker ju att utnyttja liksom cirkelns kvadrat. Låt vara nu att det är finansbranschen som ordentligt kör det riket, men det har vi ju sett exempel på även i andra branscher, tänker på IT till exempel, telekonto, där man förhastade sig under några år och det blev väldigt dyrt för de skattebetalarna. Det är väl samma externalitet, men negativa. En poäng som jag tycker man kan göra när det blir mycket eller lite reglering. USA har ju faktiskt alltid haft en väldigt ambitiös både lagstiftning och tillsyn även innan. Man var ju, jag tror Economist också har liksom radat upp alla myndigheter som bevakar de olika finansiella tjänsterna i olika typer av finansiella institut. Det var ju ändå inte ett hinder för det här systemet att kunna förstöra i riket. Så att storleken på regleringar är inte alltid lösningen. Utan det handlar ju om att göra rätt grejer och få till och med rätta incitamenten. Och det är jättesvårt. Peter? Det är en väldigt bra fråga att ta upp, tycker jag. Och man kan väl säga så, ju hårdare och tuffare regleringar man lägger på banksektorn, så större sannolikhet är att finansiera transaktioner tar andra vägar. Mindre ljuskänsliga historier och så. Ett problem med det här, det är till exempel mest stigande problem, det är penningtvätt. Man har ju ändå möjligheter från lagstiftarens sida att sätta ganska hårda krav på just banksystemet med penningtvätt. Och det gör man också, det fungerar tror jag i huvudsak ganska bra. Men om det är så att en större mängd av finansiell aktivitet ligger utanför ett normalt banksystem, då får man problem med penningtvättskaraktär också. Här tycker jag är ett stort problem av en annan karaktär också, det är att till exempel gästarbetare i olika länder ska skicka hem pengar till länder som ligger långt senare än vad vi har. Här är det uppenbart incitament för mindre nogräknade aktörer att ta hand om betalningarna, skicka dem och så, ta extrema avgifter och inte sällan penningtvätt inblandat. Martin, du som reglerar marknaderna. Ja, men det är absolut så. Och det är därför det är viktigt att få incitamenten. Det är därför jag säger, det spelar liksom ingen roll, jag kan hålla på att skruva hur mycket som helst lite riskkapitalregler så länge vi inte har ordentliga processet klart och tydligt vad som gäller när man håller på och fallerar. Då får man inte ordning på incitamentet rätt. Då får man ansvaret på rätt ställe.
Vi har försökt jobba mycket med att lägga tydligare ansvar på styrelser till exempel för att de ska ligga på mer och se till att organisationen gör det de ska. Att de ser till att de får rapporter från hur risknivåer och annat ser ut. Vi har sett väldigt mycket styrelser i Sverige, stora finansiella företag, där riskfolk, till exempel från marknadsrisker, de får inte vara med och prata i styrelser för de är inte tillräckligt fina, utan det ska vara de som tar risker för de är alltid finare. Man har stjärnmäklare och man har stjärntraders och alltihopa, men man har aldrig några stjärnriskkontrollanter. Det finns per definition inte. Men man har mycket sådana subtila saker som jag pratar mycket med styrelser för att försöka få dem att skapa även de här mer subtila incitamenten. Jag var inne på det här självansvaret, det har inte varit så lyckat hittills. Nej, men vi har incitamentsproblem och det är de vi måste gå på. Men det är klart att varje gång vi går in och reglerar så riskerar det hända någonting annat. Men vi försöker också göra så att inte gå in på den här amerikanska biten, att göra väldigt lagtext, paragraf som man ska följa bokstavligen, utan försöka ha lite mer en europeisk rättstradition med lite mer principiell lagstiftning som gör att du faktiskt måste tänka själv vad innebär det här. Vi får ofta kritik för det, för att institutet vill veta hur ska vi göra nu då, tala om för oss. Så säger vi, nej, ni får faktiskt sätta och läsa och fundera själva, för det är först då som ni kan leva efter andan. Och det är någonting man tycker är väldigt obehagligt ibland. Vad heter det? Jag ska snabbt släppa in frågor. Jag lovar. Jag bara tänkte en sista fråga till panelen. Skatter pratar man inte så ofta om, utan den här Tobin-skatten på transaktioner. Men hur är det med finanssektorn? Är det speciellt liberalt att just finanssektorn faktiskt är undantag från mervärdesskatt och alla, egentligen de flesta vanliga former av transaktionsskatter som vi slänger på, ja, allt från alla våra produkter och tjänster i övrigt? Peter, Martin? I Sverige har vi infört en stabilitetsfond, så banken betalar varje år en avgift till en fond som ska hjälpa till om man får fallissemang i banksektorn och även pengar till insättningsgaranti. Så vi lyckas snå en hel del pengar i banksystemet och det tycker jag är bra. Men du har en poäng. Alltså jag tycker att man kan diskutera om finanssektorn är lite underbeskattad jämfört med andra sektorer. Och det pågår också en sån diskussion i Europa. Problemet med diskussionen till dags dato har varit att det har varit inriktat på Tobinskatt eller transaktionsskatt, som vi tycker väldigt illa. Vi prövade en gång på 80-talet, det gick inte bra, hela marknaden tog till London. Så att om EU inför det här så kommer vi i London i stora vinnare, så att vi kanske tycker att det är bra. Ja, vet jag. Men jag tycker att det är en dålig idé. Däremot så finns det andra idéer som kallas fat tax, alltså financial activity tax, där man tittar på andra saker, balansräkning, anställda, vad det kan vara. Och jag tror att den här diskussionen, den borde ta en mer akademisk, öppen attityd än vad den har. Den har liksom bromsats upp i och med att den här Tobinskatten på en vis blockerar diskussionen. Men jag tycker att det finns värde i diskussionen som andra bättre skatter än Tobinskatten som man ska prata om. Ja. Martin, snabbt innan vi släpper in frågan. Jo, men samma sak, det är samma tema egentligen. Det finns, till exempel i Danmark har man en value added tax som bygger på förädlingsvärdet, löner och vinster. Det går att göra. Tyvärr har Europa kommit att handla väldigt mycket om Tobinskatt, för det är faktiskt så att tanken där är ju att den skulle komma till kommissionen. Om du har den på löner och vinster så skulle den stanna nationellt, och det tycker inte att kommissionen är lika intressant, för de vill ju hitta sin egen beskattning. Så tyvärr har Europa-diskussionen gått lite fel där. Men det är lite märkligt att vi har en sektor som har växt så enormt mycket och som har den här skattebefrielsen jämfört med alla andra sektorer. Och därför är det rimligt att man väger upp det här. Även här, det är också liberalt att beskatta och nationalisera och beskatta. Nu är det så här att det här är ju finansproffsen par excellence, men var inte rädda för att ställa enkla, vanliga idiotfrågor, så att säga. En del av mina har ju också varit det. Så att var inte minsta rädda för att ställa den frågan som ni har i hjärtat. Så jag vet att vissa i publiken som är fantastiska experter också, var inte rädda för att ställa era frågor heller. Men ordet är fritt. Nu ska vi se, var vi börjar. Du tror att någonstans har hjälp. Jag vet inte vem som har först här. Det får bli här, damerna först, och sen där borta sen. Okej. Jag har en fråga till Peter Roman som gäller det här med både du och Martin pratade ju om det här att vi i Sverige faktiskt har varit lite bättre än många andra länder på att inte till exempel kasta ut lika mycket skattepengar efter banker, haft lite bättre regleringar. Hur funkar det när man kommer på EU-nivån? För där regnar man ju sig tvärtom rätt mycket åt det. Alltså, hur är förståelsen för om du kommer på EU-nivån och säger att ursäkta, kan vi inte göra så här istället? Kan vi inte ha instrument där bankägare får
ta konsekvenserna av sitt eget misstag. Peder svarar det för jag. Ja, man kan tänka fylla i. Ja, erfarenheten som jag har är att det är begränsat intresse i EU. Men spottar man tillräckligt länge på en sten så blir det ju våt till slut. Så att vi fortsätter att spotta på. Det finns en rädsla hos ett antal länder att det är socialism att höra en bank. Och det är... Men inte socialism ger dem jättemycket pengar. Nej, det är en helt annan. Precis. Så att, kan det lyckas som jag kan bäst i och med att jag var själv där. Där på staten över, efter 3 månader hade vi ett avtal med en privat aktör. Alltså efter ytterligare 3 månader så var affären i hand. Så att mot 6 månader för staten att haka ner in och skicka tillbaka till kundsektorn. Jag brukar förklara detta för mina kamrater i EU, men det är en slags olust att tänka nytt, olust över socialisering och så. Man har inte riktigt samma debatt som vi hade i Sverige, att skattebetalningspengar ska skyddas till vilket pris som helst. Så lite pessimistiskt, men kanske om vi håller på att tjata lite till att få framgång i det här synsättet då. Martin? Nej, jättekort då. Det jag till mina första 2 år av krisen i Storbritannien. Och där pratade vi mycket då om hur vi skulle hantera krisen när den kom. Och där var just det här, ja, men vi är inte ett socialistiskt land som Sverige, så vi kommer aldrig socialisera banker. Utan vad man gjorde istället var att man pumpade in massvis med skattepengar in i de här bankerna medan ägarna var kvar. Är det mer socialism kanske då än liberalism? Men det finns en sån ideologisk skillnad. Det är det vi har sett i USA där man ju faktiskt har gett inte bara pengar in i bankerna, skattepengar, man ger också förlustgarantier som att staten tar de första förlusterna, men ägaren sitter lyckligt kvar där. Och det är ju väldigt svårt att förena med någon liberal marknadsekonomi. Både Sveriges regelverk för att hantera kriser, som i och för sig inte var perfekt för den här krisen heller, som det fortfarande jobbas på, och sen det faktum att banken eller finansföretagen i Sverige på det hela taget var hyggligt bra på att hantera risker, har en bakgrund i att vi gick igenom en finanskris i början på 90-talet. Och vi lärde oss ganska mycket av den. Och man lär sig ganska mycket av att gå igenom kriser. Och det är att själv vara lite ändå optimistisk om de kommande 10 åren eller så, att vi kommer att lära oss jättemycket av det vi går igenom nu. Men för att förklara varför liksom Sverige kom bättre ur det, så är erfarenheterna vi gjorde i början på 90-talet tyckte jag. Jättemycket frågor. Jag tar en längst bak där. Ja. Och 3 frågor jag framme. Ja, det är 2 frågor. Den ena är, varför fungerar inte bruksvärdes... varumärkesprincipen, vad jag ska säga. Som konsumentskydd i banksektorn. Men på alla möjliga områden så har vi ju detta att jag skulle aldrig köpa en sån bil från dem. Jag köper det här, för då kan man lita på i någon allmän mening, för inte tusan begriper på bilar. Insprutningshistoria. Jag har inte en susning. Jag litar på bara mig. Den andra är den här, vilka styr bankerna? Vi talar här om att ägarna ska förlora pengarna. Men är det de som fattar besluten egentligen? Är inte de här risktagandet anställda, vd och en del andra, som struntar blankt i ägarna? Det är ju metallarbetarnas pensionsstiftelse och sånt där. Det var de 2 frågorna. Det var enkla dumma frågor. Varumärket och sen det här med, det är vi som äger alltihopa, varför har vi tagit? Men jag har fått ta 2:an, alltså, som vi brukar kalla governance-problemen. Mm. Alltså, vem är det egentligen som tar beslut? Det vem är det egentligen som styr? Och det är ett stort problem, det är ett stort problem. I och för sig alla företag, men kanske speciellt i banker där. Stora smällar vi har sett, typ... den franska banken där, Jérôme Kéviall och vad det var för några som har suttit och tagit stora risker och sen mörkat dem. Så det är inte företagsledningens aktieägarna som exponerat banken, utan någon en bit ner. Det där kräver ju riskhanteringssystem. Det där är mycket vad Martin och reglerar och håller på att jaga efter och se till att man kan kontrollera alla delar av koncernen. Och jag tror det är ett större problem i finansiella bolag än i många andra bolag. Varumärket. Lägga till en liten sak till Nils fråga. Tittar man på de företagsskandaler som har varit de sista 20 åren i västvärlden, så finns det ofta en springande punkt. Det är ofta är det så att det är svaga styrelser eller svaga ägare. Och för att företag ska kunna leva tycker tror jag har hälsan. Och det gäller framförallt finansiella företag. Det ska vara en stark företagsledning och stark styrelse och stark ägare. Och här tycker jag att västvärlden har fallerat på ägarsidan något dramatiskt de sista 25-30 åren. I och med att institutionella ägare inte ökat så mycket, så
så har man inte samma tryck från ägarhåll som man hade för 30-40 år sedan. Och där är jag nog rätt pessimistisk på framtiden också, måste jag säga. Vad heter det varumärket då? Jag vet inte om jag håller med. Alltså, Handelsbanken till exempel, som jag alltid har gjort intrycket av, förmedlat intrycket av att vara en väldigt försiktig och konservativ bank, var väl de som seglade mest ovanfrätt igenom. Så att, frågan är om problemet är så stort som du beskriver det. Ja, det här är Swedbank som lovar Handelsbanken, det är spännande att ställa sig idag. Jag tror vågar gjorde jag. Nej, okej. Okay. Intryck av att bra. Nu ska vi se, nu tror jag att vi tar de tre frågorna här på raken. För annars kommer vi inte hinna, jag är ledsen, vi får accelerera lite. Och sen så tar vi en på här. Ja, först här och sen där. Till Peter främst då, du talar om bristen på att göra medvetna val och sådär. Och för som vanlig bankkund så finns det ju liksom, och du talar om att kolla på bufferter som banker har. Och för, med tanke på den statliga insättningsgarantin som nu har höjt, så det är ju ett incitament som gör att alla vanliga löntagare, i princip om man bara till sparande i alla fall, har ju inga som helst incitament att kolla och göra ett aktivt bankval baserat på vilka bufferter de har. Den höjdes det på 2009, tror jag det var. Hur ser du på det? Insättningsgarantin. Och sen undrar jag lite om vi kanske skulle sluta kalla det för finansmarknad, för som jag varit inne på så har det ju inte så många likheter med marknaden, utan det är mer ett mellansteg mellan stat och marknad. Och det kan vara skadligt om det kallas för finansmarknad, för då skapar det intrycket hos folk att marknaden är något som alltid behöver kraftiga regleringar. Ja, jag har lite fråga om säger, kulturen. Kan man ha en kultur inom finansmarknaden med massa aktörer som är väldigt giriga? Och där det bästa är liksom att min hedgefond tjänar massvis med miljarder till mig och samtidigt på fungerande marknad. Eller behöver man ha kanske en mer ämbetsmannakultur där man är stolt över att jag kan förvalta jättemånga miljarder utan att själv ta pengar? Nu tar vi de här tre frågorna snabbt. Ja, här. Nu börjar vi komma till kärnan här. För det här är ju så här Adam Smith, osynliga handen. Jag menar, de ska vara liberala. Så tror vi väl ändå på att människor som arbetar i sitt egen intresse i en marknadsekonomi. Och jag håller inte med om att finansmarknaden är inte marknader. Jag skulle nog tvärtom hävda att ibland de mer perfekta marknader vi har i väldigt många avseenden. Med imperfektioner också, men ändå i många avseenden är det verkligen läroboksmarknader. Och tror vi på den osynliga handeln och på marknadsekonomin och kan hantera sådana här informationsasymmetrier och problem som vi får med insättarskydd som finns på finansiella marknader, så tror jag inte man ska ersätta det med någon tjänstemanna styrd kommandoekonomi. Det tror jag är att hamna på väldigt farliga vägar. Mycket bra fråga och jag håller med. Det är en avvägning här. Det är precis som du säger. Det man vill skydda då, det är att småsparare får sina pengar i banken på näsan i och med att de inte har de här bankerna har för kvalitet. Så att du har helt rätt. Och det här är avvägning som man får göra som är jättesvårt. Vad heter det? Och det här med att det inte borde heta marknad egentligen. Så vad är det här för marknad som genomreglerad och statsgaranterad då? Ja, men alltså, i sin enklaste form är finansmarknaden bara ett enda transportsystem som har till syfte att prissätta och kanalisera kapital mellan de som har och de som behöver det. Och som vi inledde den här diskussionen med, den har vissa negativa externaliteter och informationsasymmetrier. De kan man adressera. Problemet är att man nu adresserar det väldigt mycket. Fast i sidan, det är inte så bara. Det finns gott om studier som visar att länder med väl fungerande sådana marknader har högre välstånd och växer fortare länder som inte har det, så det är inte så bara. Nej, det funkar så är det fantastiskt och när det går i skogen så blir det dyrt. Ja, Martin, får jag på den här frågan om incitamenten också. Ett sätt att hantera det där, det var ju när vi införde reglering efter krisen nu kring ersättningssystem i banker. Det är ju ingenting som har väckt sån enorm kritik. Jag menar, om vi vill slå till med massa mer kapital i bankerna som är lite sura. När börjar vi prata om att reglera bonusar, då blir det uppror. Och det är ju lite grann den kulturen vi vill komma åt. För grejen, vad vi har sagt i de reglerna, det är ju i princip att de ska vara transparenta. För vad som har hänt är varje gång ett media avslöjar ett ersättningssystem, så gör man liksom, backar man från det. Utan att säga att fundera ut hur ni vill ha det så att ni faktiskt kan stå för det. Och det är inte så allt för ambitiös inriktning i det. Vi har sagt andra att det måste finnas en riskanalys, fundera på vilka är riskerna med de incitament som finns här. Men det där är det absolut, under mina år nu, 3,5 år som reglerar, så det är det absolut mest kontroversiella vi har gjort.
Och det egentligen bygger på att det ska vara transparens, man ska ha gjort en riskanalys. Det är egentligen det det handlar om. Och det är väldigt konstigt, och där tror jag vi har en del av kulturproblematiken. Men jag tror inte man löser det genom att sätta dit en massa ämbetsmän kanske, men att det är där jag tror att man måste jobba med väldigt mycket som människor. Men det där är ju ett cykliskt fenomen. Alltså det, jag kommer ihåg när det var, betalades ut stora bonusar runt 2004-2006 utan att man var kris, och då var det inte någon människa som brydde sig om det. Men det var just, de alla grunden. Det var svåra. Ja, men alltså, det, alltså bonusar har funnits under många år, men det upphetsningen är som störst när, när systemen har problem. Alltså, här är vi inne på en viktig fråga i ett liberalt samhälle. Var sätter staten sina gränser för vad man inte ska peta? Jag tycker att ni har passerat en viktig gräns när ni går in och har synpunkter på bankernas ersättningssystem. Jag förstår varför ni gör det, men ni sätter en boll i rullning. Nästa steg är att man börjar ha synpunkter på vissa befattningshavares nivåer eller styrelsearvoden. Samma sak har ni synpunkter på prissättning av bolån. Vad kommer nästa steg att bli? Ni gillar inte riskkapitalbolag i regeringen, vissa utav er. Ja, då kanske Finansinspektionen ska få i uppdrag och titta på prissättningen av den typen av produkter. Det kommer en annan regering som inte gillar privata vårdalternativ. Ska Martin Andersson då rusa ut och ha synpunkter på kreditgivningen i den typen av verksamhet? Alltså staten måste sätta vissa gränser för vad ni ska in och peta i. Kapitaltäckningsnivåer, likviditetsreserver, skitbra på den svenska. Men var lite försiktiga med hur mycket ytterligare ni är inne och peta. Jag kan hålla med om det du säger, men just det här visar ju hur mycket effekter blir när man pratar ersättningssystem. Och så vi har aldrig gått till och sagt att så här mycket får man inte, man får inte tjäna mer än så här, man får inte ha mer rörlig ersättning så här. Och vi har sagt att man ska ha en riskanalys, man ska förstå vilka risker det är om man ger de här bonusarna. Vi har sagt att det ska finnas en transparens kring det så att man faktiskt kan stå för vad man har gjort. Och det skapar så starka känslor, och det är det jag tror vi har ett problem som vi måste jobba med tillsammans. Oj, vi har mycket frågor. Jag gör det bara helt godtyckligt, tre och tre sista frågorna. En där och en där. Först här. Sofina Arsjöksson, jag chansar lite på. Martin pratar om att vi behöver lösa med eget kapital, som är riktiga pengar. Peter klagar på ägarna, som inte tar sitt riktiga ansvar. Vi har inte de gamla familjeägda bankerna längre, och det är jättesynd. Jag vet inte hur vi kommer tillbaka dem. Nu har de ägarna vi har. Och sen har vi en finansmarknad som är lite vilda västern. Och där har du väldigt höga avkastningskrav på de här bankerna. Så att det är någonstans så, det är jättebra att vi ska med kapital, det är jättebra att vi ska aktiva ägare, vi ska reglera finansmarknaden, men jag ser inte riktigt hur du ändå ska få ledningarna i de här bankerna att kunna hantera detta, så länge de känner press av högre avkastningskrav än vad samhället är lagt att vi ska kunna låna ut pengar till folk som kan tycka så, till samhället. Ägarfråga, håll den, för vi måste ta den sista, en där och sen en där. Snabbt nu. Günther Mårder, Aktiespararna. Om man tittar på den finansreglering som har kommit nu, så har det inneburit att många av de mindre finansiella institutionerna får det väldigt tufft att överhuvudtaget kunna täcka upp för de kostnader som regelefterlevnaden faktiskt innebär. Det här kommer ju att leda till en minskad konkurrens. Färre men större aktörer. Är inte det ett stort hot som man kommer att kunna se om 5-10 år? Och som man då kommer säga att var dumt att vi inte idag insåg att det här skulle leda till två aktörer med väldigt mycket makt. Ja, att det finns en konkurrens. Jonas Stärkman av Försäkring. Jag vill haka på lite grann där. Det är, som regeluttolkare så ser man ju då framförallt med europeiseringen av regelverket att det blir en kraftig försämring av kvaliteten på reglerna. Men man får ändå säga det att den svenska regelgivaren har varit väldigt duktig under många år. Och det har varit väldigt tydliga, bra regler. Men framförallt blir det en stor volym, och det blir problem både för marknadsaktörerna, det blir problem för tillsynsmyndighet att se vad det är för regler man kommer överens om i förhandlingar. För det är ju så att vi är 27 medlemsstater som ska förhandla och komma överens om regler som då kanske kvalitetsmässigt inte blir särskilt bra. Du kan be alla fyra att svara på de här samtidigt som ni avrundar. Här. Okej, kort försöker jag svara på Sofie. Det här inkonsistensen till synes. Jättehöga avkastningskrav, regler, ägarstrukturer, dadadad på banken. Det finns en risk för det. Vi ser det just nu i alla fall att banksektorn krymper. Att det blir så svårt att uppfylla alla de här kraven. Så bara den reglerade banksektorn gör få lönsamma affärer för att få allt gjort med det här. Och då kommer en stor del av kreditgivningen att flytta ut
utanför utgås den här skuggbanksproblematiken igen och lösa på andra sätt. Vi vet just nu inte riktigt hur de kanalerna kommer att se ut. Men det är en av de stora utmaningarna och stora frågorna vi har i luften just nu i mindre. Det är det så att den reglerade banksektorn är på väg att ersättas av något annat, och i så fall vad är det och är det någonting som du vill ha? Minska konkurrens, Martin och Peter. Ja, men det är klart att det finns en problematik här, och som du är inne på också, det som händer inom EU-sidan här just nu är ju att man ivrigt påhejad av branschen vill ha gemensamma regler. Det ska vara en level playing field, alla ska ha samma regler. Och det enda sättet att få en extrem exakt likvärdighet är att ha väldigt, väldigt detaljerade regler. Och det är precis motsatt väg vi borde gå. Vi borde ha några riktiga bra regler och de ska vara ganska övergripande, så att man faktiskt som bolag måste fundera själv på vad innebär det för mig. Då är det lättare att hantera den proportionalitetsbiten också mellan stora och små företag. Tyvärr är inte Europa på väg ditåt. Och delvis beroende på att finansindustrin lobbar så oerhört hårt för att det ska vara exakt samma regler i alla länder. Och det kan vi bara åstadkomma om vi gör det väldigt detaljerat. Så tyvärr är vi på väg åt fel håll. Och det minskade konkurrens. Peter, jag kan ta det i så fall. Vad heter det? Günther har en poäng. Däremot, motsatsen är en farlig regel. Det vill säga, ta bort alla regleringar för att gynna en bransch. Jag tror att det vi skapar nästa år, att vi sätter på extra kapital från de fyra storbankerna, 3%-enheter, det kommer att gynna de mindre företagen, för de får inte det här påslaget. Så där får vi en förbättring på chansen som jag tror faktiskt kan bli ganska stor. Framförallt om de stora bankerna väljer att gå ner lite dålig volym, så kan nya bankerna, mindre banker, ta den andelen. Sofie vill bara säga, du kan mycket bättre jag att hur ägarproblematiken ska lösas ut. Jag kan kommentera lite om avkastningskraven. Många banker har 15% eller mer av anslag. Det är fullständigt absurt i dagens ränteläge. Dessutom är det så att det ligger i sakens natur. Banken borde ju vara en säkrare body än de bolag som lånar ut pengar till. Annars skulle ju bolagen själva låna på marknaden till bättre priser än vad banken kan göra. Så att banken ska vara högre risk än de bolag lånar ut till, då är det helt bakvänt. Det är så det ser ut, ja. Och när man konditionerar, när man talar med bankerna var det en för sig, då kan de säga så här, att ja, det kanske är lite högt på 15%, men vi kan inte börja gå ner, för då anses vi vara lite svaga, vi blir straffade kapitalmarknaden. Det är en lite konstig hörnlösning, och alla är nog ganska överens om att det här är helt absurt, men vi vågar inte ta steget att rätta till det här. Varför tycker inte aktiemarknaden att de här högtraven är bara struntprat och inte värderar dem efter vad de säger utan hur de är? Jag tror att de gör det så. Ja. Ja. Vad heter det? Cecilia, du får sista ordet. Du har en minut. Ja, jag tror inte det var någon obesvarad fråga kvar. Men man kan väl konstatera att det är ju så fall ägarna som måste börja. Men ägarna säger ju sin sida att de har ju sina utfästelser mot alla oss. Alla vi på Viva förblivande pensionärer. Och vi vill ju ha en avkastning på vårt sparande. Så det här är en svår nej, jag skulle vilja avsluta med att säga lycka till Martin och Peter i denna hårda kamp att få till det rätt. Det är bra med kapitaltäckningskraven, det är bra med likviditetskraven, men undvik att peta i prissättning, för då rullar ni igång en boll som jag tror blir alldeles för att den har visat på fel sätt. Ja, när vi har fått sett att det är liberalt nationalisera banker att beskatta fast på rätt sätt, men måste se upp mycket regler. Tack för ett fantastiskt seminarium. Nu måste vi snabbt byta upp. Nu är det en fantastisk panel här med migration och migration.